förklara det hela med en sång. Okej, det handlar om naturens gång. För nere i jorden krälar en larv. Den äter allt dött, städar upp varje dag. Och fågeln är hungrig och flyger ett varv. Och larven är just den middag han vill ha. Mätt och belåten flyger han omkring. Om katten som spanar vet han ingenting. Men vips har den katten tagit ett språng och ätit upp fågeln på samma gång. Nio liv sägs katten ha, men förr eller senare dör även katten. Hon hamnar i jorden precis som det ska vara. Och vem var det nu som städade i rabatten? Vem var det som trivdes i jorden så bra? En humla som flyger till sin säng och surrar godnatt. Alla somnar och sover till solen väcker oss igen. Om och om igen. Så det där vattnet som du dricker nu skulle kunna vara dinosauriekiss.